Ibrahimovic houdt Mendes da Silva weg bij de bal en heeft hem nu zelf. Ibrahimovic van het linkerbeen weer naar rechts, toch links. Ibrahimovic. Oh ja, de baas over de bal en de verdediging van NAC. En met heel veel beheersing slaat dan Ibrahimovic 5-1. De straatvoetballer uit Malmö. Hårbollen ook zo. Hier komt Sveriges vänsterback in mot Zlatan. Och Zlatan! Så nu är muren, bollen går i mål! Zlatan Ibrahimovic gör 3-2 i den värsta frispark jag sett det här året i alla fall. Det är inte klokt! Ja, det är inte helt otänkbart, för nu är Johart ute och det blir ett... Det blir mål! Det blir mål! Det är det värsta jag har sett! Det är inte klokt! Han cyklar in den där från 25 meter! Della nostra vita!